har spelat allsvensk fotboll med Åtvidaberg. Så här såg det ut när Göteborg vann med 6-0. Det var det där första målet vi diskuterade lite grann. Sören Riks 1-0 efter 3 minuter. Det skulle komma mer Sören Riks. Ja, först är det reprisen av den där bollen. Frågan är då om den var inne eller inte. Tobias Hysén var framme och stödde tillräckligt för att Riks skulle få upp ett mål i stort sett. Och så var det 2-0, då hade vi spelat 8 minuter. Och efter 10 minuter så står Mattias Bjärsmyr där och skallar in 3-0 IFK Göteborg. Och matchen var ju i praktiken i det läget över. Den här fina reduceringsmöjligheten, den bästa i första halvlek, där Jochen Graf får bollen av Pelliassi. Men Alboge gjorde en bra räddning. Bilderna kommer här från den andra halvleken. Det kom mer från Sören Riks. Minut 56 var det där. Väldigt fint inlägg. Väl avvägt från landsman Jakob Ankersen. Salomonsson spelar fram med Mats Albeck. Och den där skulle målvakt Bergman ha. Men en groda gör att vi noterade Mats Albeck som målskytt. Det var 5-0. Ytterligare en bra Oskarshamns möjlighet. Återigen var det Jochen Graf som var nära. Tom Pettersson avslutade målskyttet med den där fina vänster bredsida. Placerade han in distinkt. Och så var det 6-0 och det blev slutresultatet.